Jag får för din
Vi är rosor.
I gammel tid, när stora skip skulle orientera sig, var det mycket viktigt att kunna se fyrljusen. Dessa stora och små torn som spridde ljus över havet. När skipet kom och såg ljuset, så visste kaptenen att han var på rätt kurs. Om ljuset ej fungerade, så då kunde skipet gå på grund med katastrofala följder. Fyrljuset var allt i allt för kapten och manskap. Jesus han sa: "Ni är världens ljus." Du och jag, vi är världens fyrljus som ska visa världen att Jesus är ditt och mitt ljus, och då kan vi inte gå vilse. Johannes 12, 44-46. Jesus ropade: "Den som tror på mig, han tror inte på mig, utan på honom som har sänt mig. Och den som ser mig, han ser honom som har sänt mig. Jag är ljuset som har kommit hit i världen för att ingen som tror på mig ska bli kvar i mörkret." Johannes 13, vers 34. "Ett nytt bud ger jag er, att ni skall älska varandra. Så som jag har älskat er, ja, slik skall också ni älska varandra." Må Gud välsigna dig.